Urban Röd fortsätter mot målet. Robot 24 är redo för insats. Full fart. Har ingen tid att anropa Magic just nu. Fortfarande inte visuellt på målet. Rotoman Enfield 2 hänger på väg. Vi ligger på optimal höjd för fienden att fälla fallskärmstrupp. Borde se dem snart, om inte annat. Vi har känning. Jag repeterar, vi har känning. INS Urban Röd har känning. Vi utforskar. INS Urban Röd. Kontakt. Fientliga trupptransportplan. Vi går in för identifiering. Urban Röd till INS. Fientliga flygplan IL-76-MD. Vi går runt och tar dem i ryggen. Lustigt att de inte verkar ha någon jakteskort, men man får väl tacka för små tjänster. Robot 24 är låst på mål. Robot 24 är iväg. Fienden fäller facklor. Fiendens motmedel var ineffektiva. INS, vi har nedkämpat en IL-76. Min position. En annan IL-76 fäller facklor. Motståndet är 2 kilometer bort. Nedkämpar transportflygplan. Robot iväg. Byter till Akan-kapsel. INS, ett transportplan nedkämpat. Urban Röd har nedkämpat ytterligare ett transportplan med automatkanon. Framför våra ursäkter till marktrupperna, vi lyckades inte få dem alla. Urban Röd, vi sticker efter ännu ett transportplan. Ligger för långt bort. Gå närmare. Öppna eld 4 kilometer. Slut på ammunition. Jag repeterar. Urban Röd har slut på ammunition. Vi överlämnar det här åt Vartofta Company. Börs slut.